som är en berättelse om de 30 år som har gått sedan de första latinamerikanerna kom till Sverige och till Växjö. Den här föreställningen är ett samarbete mellan Studiefrämjandet och Svenska Immigrantinstitutet. Berättelsen, manus och idé, Guillermo och Karis, som står för det. Idag är en speciell dag på många sätt. Vi har mycket turbulens utanför dörren. Och vi har valt att göra den här föreställningen som en manifestation för alla människors lika värde och rätt att få finnas till. Och tack alla ni som kommer hit, trots att det ser ut som det gör. Hej, Per Nordahl heter jag. Det är jag som är chef här på Svenska Immigrantinstitutet och Utvandrarnas hus. För i somras så hade vi bolivianerna här som firade sitt nationella möte. För en vecka sedan hade jag 200 bosnier här som firade 10 år av deras verksamhet i Växjö. Och idag har vi latinamerikanerna som firar 30 år i Växjö. Och det är just så här som vi har det. Det här är Utvandrarnas hus. Och alla är vi utvandrare på ett eller annat sätt. Själv är jag invandrare från Umeå. Så jag vet lite grann. Det är med varmt hjärta som jag hälsar hjärtligt välkomna hit. Och jag ska inte bli långordig, utan the show must go on.